Hej och välkommen till en intervju med Nils Torvalds. Hej Nicke, vi har idag ett lite annorlunda format. Jag har till dig här två lappar. Ja och nej. Och det här, jag tänker ställa dig ja och nej frågor. Och du får visa ditt svar först med lapparna. Men eftersom jag vet att du tycker om att prata så får du sen förklara varför du har valt vilken dera. Det här... Jag kan ju säga från början att jag tycker om ja och nej frågor. De är ofta dumma, så att nu är du ute på hal is. Naja, men jag ger dig möjligheten att förklara i alla fall. Då börjar vi. Är du redo? Ja. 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 Okej. Okay. Är Frankrikes integrationspolitik den största orsaken till terrordåden i Paris? Nej. Man kan inte säga, man kan inte på det sättet peka entydigt på vad som är den största orsaken och vad som är den minsta orsaken. Det är säkert en orsak, men sen har du ett hemskt invecklat historiskt mönster i bakgrunden som man inte kan svara ja eller nej till. Men, det där, men jag tror att vi har ett stort problem som gäller andra generationens invandrare. Det återkommer i många olika sammanhang. Det återkommer i Förenta Staterna, vi ser det där i Tyskland, vi ser det där i Frankrike, vi ser det i England. Och det hänger ihop med att det lätt kan uppstå oerhört splittrade identiteter i det sammanhanget. De växer upp under omständigheter där de inte riktigt vet hur de där värderingarna ska se ut. De lutar sig mot det nya fosterlandet, de lutar sig tillbaka till det gamla. Det där, de försöker hitta enkla lösningar och det, där, och det kan sluta det där i jättetragiska beslut där de ger sig in på en... De ger sig egentligen inte in på islam, utan de ger sig in på ett rättfärdigande, en stämpel av rättfärdigande för vad de håller på med. Det där. Och där så fungerar alltså den saudiarabiska wahhabismen som en jätteallvarlig fråga i bakgrunden. Bryssel höjde terrorhotnivån till högsta möjliga förra veckan. Var det här ett berättigat beslut? Ja, det var ett berättigat beslut, nu borde jag säga. Ja. Det där. Men här i Bryssel så har vi helt enkelt dålig förvaltning. Om man hade skött, så att säga, under de föregående 10 eller 15 åren skött sin förvaltning lite bättre, så hade man kanske inte behövt höja den där nivån. Så att igen har vi det här problemet som jag sa från början, att ja och nej frågor kan ge förenklade svar. Det område vi nu talar om i Bryssel, det vill säga Molenbeek, det där har myndigheterna inte riktigt kontroll över. Och det där har du inte kontroll över en stadsdel eller en självständig kommun i det här yttre, det där, så har du inte kontroll över staden, du har inte kontroll över landet. Och det finns många liknande städer i det där, i gamla metallindustristäder i Belgien, där du har samma problem. Så att det där, av den orsaken har jag sagt hela tiden att det där att med en dålig integrationspolitik i bakgrunden så är vi inne i en långkörare. De här problemen som jag talar om, som gäller identiteten, de löser du inte genom att rösta ja eller nej i parlamentet. Det där, utan då krävs det mångåriga insatser för att få de här människorna att starta på ett hyggligt liv, och det krävs arbete. Så att... Skulle du då säga att Bryssel eller Molenbeek är Europas svaga länk när det gäller terrorism? Ja, det blir... Nej. Det där... Jag skulle vara hemskt försiktig med att stämpla liksom någonting som den svaga länken. Det är igen en förenkling av det hela. Alla som bor i Molenbeek blir inte terrorister. Det är kanske en tusen eller tiotusende delar som blir terrorister. Men nästan alla terroristattentat nyligen har kopplats tillbaka. Ja, men det är ändå liksom en försvinnande minoritet av invånarna i Molenbeek som har blivit terrorister. Och därför ska vi vara försiktiga med att stämpla det där. Jag tror att den svaga länken... Det finns franska undersökningar
säger att 27% av invånarna förstår vad som har hänt. Visar förståelse. Och 22% i en eller somliga omgivningar är av samma åsikt. Så det finns, liksom, det finns någonstans där under alla det där avlagringar så finns det ett stort samhällspolitiskt problem som vi än inte löser liksom med gröna eller röda lappar. Mm. Det där är inte med gula heller för den delen, men det där. Och därför tror jag att vi ska, så att säga, att vi ska försöka studera vad det här egentligen handlar om. Och det där, och sen våga ta de beslut som hänger ihop med det. Och det kommer att kosta. Att förbättra ett undervisningssystem, ett dåligt illa fungerande undervisningssystem, kommer att kosta mycket pengar. Jag avslutar med en öppen fråga. Ingen ja eller nej den här gången. Vi betalar för våra förfäders misstag och beslut just nu. Vilka är de misstag och beslut som våra barn, barnbarnsbarn, kommer att måste betala för? Ja, på den frågan kan jag säga att jo, det där, att det finns säkert betalningar. Och vårt, jag tror att vi på många sätt är det där beslutsfega. Sen finns det en annan sån här skötesynd som vi har. Vi vill vara hemskt politiskt korrekta, inte använda ord som det där som på något sätt kan såra någon. Jag tror att vi ska vara oerhört noga med att det där att stå för våra värderingar. Men då måste vi också själv leva efter dem. Ja, men att vi kan inte på det sättet syssla med dubbelmoral, att vi predikar så att säga, de här goda europeiska värderingarna för de som kommer till Europa och själv ger vi så att säga blanka fan i dem. Så att, det handlar också om vår förmåga att riktigt stå för de värderingar vi säger oss stå för. Och det där, och gör vi inte det där, så då betalar mina barn och barnbarn för det. Dina barn och barnbarn betalar för det. Okej, tack. Tack, och vi återkommer nästa vecka.